Det här är en No Life Bikers tatuering. Det här är Magnus. Jävligt schysst fokus ska du veta. No Life Bikers Monster liner upp. Du tar den här jävla kameran. Kom igen nu. Akta mig, akta. Du! Det är No Life Bikers, det är Jens Karlström. Nej. Jag linar upp efter dig, vet du. Där. No Life Bikers. Jag slinar som en tailwind. Ska du? Ja. Lägg den då! Ja. Det där måste. Kom igen nu. Nu jävlar, det gäller att få air. Aj. Shit. Han har det!